Nu är det så att vi ska få höra från Jönköpings länsmuseum och utställningen Kampen i tiden. Och då rör vi oss från en ren digital plattform till någonting som är digitalt i grunden, men där man faktiskt gör någonting fysiskt i utställningsmiljön också. Och tyvärr har då Vera Serdev som är pedagog på Jönköpings länsmuseum blivit sjuk och kan inte vara med idag. Men hon har spelat in en film och dessutom så kommer Alexis och Per från företaget Aesthetic Obstacles att vara med och presentera. Så välkomna! Tack så mycket. Så vad tycker ni? Ska vi börja titta på film? Eller, ni kan ju köra filmen från er nu som det ser ut, så då kan ni lägga upp det lite som ni vill, tänker jag. Ja, vi tänkte dra vår presentation lite snabbt, en introduktion till projektet, och sen så kommer en liten sammanfattning av det Vera hade tänkt att säga, men hon har också ett dokument hon vill att vi ska dela i chatten, och sen tittar vi på en liten film tänkt. Så vi kan börja med vår presentation kanske, om vi får liv i den. Varsågoda. Tack så mycket. Då kör vi igång. Ja, Kampen i tiden heter ett spel som vi har gjort tillsammans med Jönköpings länsmuseum. Och vi heter ju Aesthetic Obstacles för att vi klurar på olika hinder och utmaningar som vi ställer ut i publika rum. Och ni kan kika mer på vad vi har gjort på vår hemsida, a-o.oo. Hoppa, nu ska vi se. Så. Och allting började egentligen med den här frågan: hur kan vi spela vad det nu är? Hur kan vi spela X? Vi har gjort forum, spel och interaktiva upplevelser sedan 2019. Och det är jag, Alexis, och Per som är utvecklare och jag är formgivare. Och vi har lite spretiga olika bakgrunder som är roliga att kombinera i projekt. För museer i huvudsak har vi jobbat med. Och varför ska man då göra spel på museum egentligen? Och för oss handlar det om att man får göra, att man kan få hitta svar själv. Man kan komma ett ämne nära snabbt genom att direkt få interagera med. Och man kan också komplettera en befintlig utställningsdramaturgi såklart. Och ibland kanske man till och med kan ersätta den helt. Om det är någonting, om man vill skildra en konflikt eller någonting aktivt, så kan man kanske till och med tänka spel från början. Vi jobbar ju såklart med målgruppsanpassade projekt, att hitta tröskeln hela tiden. Men vi spelar också gärna spelen vi gör själva. Så vi tänker ju brett och funderar på vad vi tycker saknas här, vad man kan addera till en upplevelse. Och en annan nyckelfråga är ju såklart vad som ska förmedlas. Och vi vill ju skapa upplevelser som förstärker det specifika i just den platsen vi är engagerade i. Vi vill använda besöket, den fysiska närvaron, utställningen, rummet och berättelsen, det unika där, för att skapa en unik upplevelse också. Och vi gör gärna spel som är lite längre, som är anledning att stanna kvar en längre stund, som är lite mer komplexa i innehåll och som faktiskt berättar någonting, som inte bara är någonting kort och snabbt kanske. Det finns ju många olika sorters spel, men det här är liksom det vi tycker är roligt, att lyckas förmedla någonting. Och hur kan teknik bidra till upplevelsen? Den får aldrig bli ett självändamål, tycker vi, utan tekniska lösningar får inte ta fokus från berättelsen. Berättelsen är det första. Vi kan göra enkla eller komplexa. Det ska gå att driva och använda varje dag emot en publik helt enkelt. Så att få göra, att berätta och att bygga, att realisera saker. Det är de sakerna vi klurar på tillsammans med museerna vi jobbar med. Kampen i tiden då. Så här skriver vi på hemsidan. Hitta din egen kamp. Ett spel om att hitta inspiration hos de som kämpat före dig, för att hitta det du själv vill kämpa för. Och det var ju en av idéerna i projektet som vi knöt ihop till den här spelupplevelsen. Och det är ett spel som man spelar i hela rummet som spelplan, som berättar om 37 lokala historiska livsöden på ett utforskande sätt. Och man kan också gå en utställning som en konventionell utställning såklart, men man kan också välja att plocka upp en iPad och utforska rummet med.
Och tillsammans med museet och en fokusgrupp så utvecklade vi Kampen i tiden genom att urvalda personer, teman och spelfrågor togs fram gemensamt. Och den här, det var främst två ungdomar men också många fokusgrupper som var väldigt inblandade i hela processen. Och den här processen och utställningen fick årets pedagogiska pris 2021. Så det var väldigt roligt. Vi kommer få höra lite från de två ungdomarna också senare. Och vi har gjort liksom spelkoncept och spelidéer och sen har några andra realiserat stationer och sånt fysiskt. Och vi har också nu i en andra vända fått göra den grafiska formen i rummet kan man säga för spelet. Så här ser paddan ut när man plockar upp den ur sitt ställ. Och det är ett tvåspråkigt spel. Men det första man möter är den här frågan. Vem är jag? Så det här är, utanför spelet så får man ett första litet uppdrag. Man ska hitta rätt person. Och då får man en ledtråd och så ska man utforska den här väggen och svara rätt. Vem är jag? Och den frågan bär vi med oss genom spelet. Så här är, det är egentligen två stora salar här. Är vi utanför på en stor balkong och sen kan man följa den här linjen genom golvet som delar upp rummet i fem teman. Och de temana finns ju också på spelplanen på din iPad. Och rummet är ju utformat för att utforska. Så att ledtrådar till spelet finns i texter, i bilder, i föremål, i filmer och till och med i scenografin. Så man måste verkligen liksom ha öppna sinnen och utforska den här rummet. Så det är jättekul att det har integrerat så mycket spel och rum, tycker vi. Så det är väldigt spännande rum med mycket detaljer och roliga överraskningar. Och när man börjar spelet så har man ju inte samlat på sig några personer. Men efter ett tag så ser din spelplan ut så här. Så du... Det finns en del i spelplanen som korresponderar mot en del i rummet helt enkelt. Precis. Och här har vi då, ja precis, så här kan det se ut. Så här presenteras personerna i rummet. Och då ska du då hitta rätt person. Vem är jag är frågan som paddan ställer dig. Och ju färre ledtrådar du behöver, desto fler stjärnor samlar du på dig genom spelet. De behöver du sen i slutet kan vi säga. Och här har vi en station som heter Fabriken som utställningsverkstaden i Visby hjälpte oss att förverkliga. Som är en av de mer tekniskt mekaniskt komplexa. Här är fem stationer, en avslutar varje tema. Du letar personer och sen så som en liten belöning så får du interagera på det här sättet. Då. De är väldigt analoga. Och de aktiveras genom att man lägger paddan på och sen så ska man mata in en symbol och sen får man ut en annan symbol. Och då kan man spela vidare, precis. Exempel här är fabriken då. Så här ser skärmen ut på en iPad. Du ska mata in de här tre symbolerna, en på vardera sida av den här stationen då, fabriken. Och då roterar ett hjul här som visar olika symboler. Och när du har fått ut rätt symbol, då matar du in den i iPaden och du har klarat uppdraget eller får försöka igen. Och när man då har spelat igenom hela spelet så får man till slut sen välja vad man tycker är viktigt. Vad är viktigt för dig? Och här kommer man tillbaka. Man har inspirerats av alla de här upplevelserna och berättelserna i rummet. Och så ska man sen fundera på, okej, men om jag har samlat så här mycket kraft av de här berättelserna, hur vill jag fördela den? Vad är viktigast? Få vara sig själv, få påverka sin situation, få känna sig trygg och göra vad man kan och så vidare. Så kan man fördela det här och sen så får man veta då vilka personer som liknar dig mest i historien. Dina kämpar i tiden. Och de kan man ta med sig sen till klassrummet och läsa mer om. Man kan logga in med en kod och så får man en tidslinje där dina kämpar är utplacerade. Så den här frågan, vem är jag, är den som hela tiden någonstans knyter ihop upplevelsen. Vad är viktigt för mig?
Och så kan man självklart avsluta hela upplevelsen med en selfie som man kan skicka till sig själv. Ja, det var väl det från oss. Tack så mycket. Ni kan kolla mer om det här på hemsidan också. asreko.oo. Så, nu är tanken att, var ju tanken att Vera skulle fortsätta prata, men vi berättar några nyckelpunkter här. Vi hoppar till en roligare slide. Så kan vi prata lite. Vera har ett jätteutförligt dokument som hon vill att vi delar med oss, men vi kan berätta lite vad hon tänker här om några nyckelsaker då. Pedagogik mot ny publik. Tillgänglighet är att våga testa nya förmedlingssätt. Hitta tröskeln. Det får inte vara för svårt eller för lätt. Alla ska kunna vinna. Alla ska känna att de klarar av spelet. Det var ungdomarnas önskan. Och om man hamnar i en sån här innovativ upplevelse, då kan man behöva en trygg väg för att våga prova. Så hennes tips är att man hittar referenser som förklarar upplevelsen. För Kit var det till exempel en mix av På spåret och ett utforskande äventyrsspel som upplevs bäst tillsammans. Då ger man liksom en ledtråd till besökare vad de kan förvänta sig. Och då kanske man också vågar plocka upp en iPad och testa. Lek har ingen ålder, bara ork. Hon menar att man tidigt ska skapa en gemensam bild av vad den här upplevelsen ska tillföra tillsammans med alla i projektgruppen. Vad som är rimligt att prioritera och realisera helt enkelt. Så att man inte gör fel sak för länge. Och våga se upplevelsen som en förmedlare, som en extra förmedlare. Spelupplevelsen är inte bara en kul grej, utan något som lyfter, fördjupar ditt innehåll. Spelupplevelsen byter inte ut pedagogen, utan blir en social interaktion mellan besökare och museets innehåll. Fler sinnen involverade skapar bättre förutsättningar för lärande och lust. Och man kan också fundera på vilka interaktiva upplevelser ger besökarna möjlighet att engagera sig. Att kanske addera någonting till museet. Och sen en liten punkt om teknisk drift då. Ett budgetanslag från början är viktigt för hållbar upplevelse. Teknik som ofta krånglar drar ner upplevelsen. Ja. Och att man har en idé om hur omfattande driften blir och vad den består av. Kommer vi som spelutvecklare vara inblandade länge i projektet eller stänger vi ner? Finns det en extern eller intern IT-resurs som kan hjälpa till? Och kan spelupplevelsen förnyas på något sätt? Här i kampanjtiden så kan vi lägga till nya ledtrådar, vi kan byta ut personer och vi kan lägga till eller utveckla stationerna också. Så det är på då, så vis lite modulärt och det kan bli en ny upplevelse vid nya besök. Det var det. Nu ska jag se om jag kan dela med mig i chatten och sen ska vi titta på en film. Då kör vi här, kommer vi göra. Då ska jag berätta lite grann om temastationerna och vilken funktion de har i utställningen. Och de här temastationerna är ett komplement som då är en slags extra utmaning som man kan få genom att man samlar på sig poäng. Och samla på sig poäng, det gör man då genom att man letar ledtrådar i utställningen. Genom att man har den här paddan och så svarar man rätt på olika ledtrådsfrågor och då så kan man få ihop en massa stjärnor. Och när man har fått ihop de här stjärnorna så ska man ju få liksom någonting speciellt. Nu försvann ljudet här, tror jag. Det spelar spelet utan bara kika på utställningen. De kan inte ta del av dem. Och därför har vi också gjort så att det finns en liten puck som sätter igång själva stationen när man lägger på. Så kan man sätta igång och spela stationen. Haft dem som fokusgrupper, så de har fått ta fram liksom spelets möjligheter och de har berättat vad de tycker är spännande och bra, vad de tycker är roligt, vilken upplevelse de söker och så. Och sen så har jag också tagit fram ledtrådar, så jag har jobbat mycket med ledtrådsarbetet.
På så sätt har jag varit väldigt involverad i själva spelutvecklingsappen och spelutvecklingen. Och det första vi gjorde var att vi utvecklade innehållet. Och då hade vi fokusgrupper med ungdomar kring vilka typer av frågor och vilka typer av personer som var spännande och hur kan vi gestalta dem för de ska kännas tilltalande och så. Och i steg två så började vi fundera kring appen och hur den skulle kunna spela de här personerna. Och då hade vi fokusgrupper som fick prova funktionen i appen. Och sen då kring själva spelupplevelsen. De här kommentarerna som vi fick då från ungdomarna när de testade stationerna har ju varit framförallt i testfasen. Eftersom utställningen knappast har varit öppen under pandemin. Men vi har ändå fått testa ganska mycket. Och det har ju varit att det är så roligt att få spela och lära sig utan att man behöver tänka att man lär sig. Det har varit en ganska så här stor del i deras upplevelse. Att man kan lära sig någonting på ett roligt sätt. Men sen också just det här att det blev ett litet tävlingsmoment. Vi har försökt bygga bort ganska mycket att det ska vara en tävling. Eller snarare, vi har byggt bort att det måste vara en tävling. Vi har försökt att... Förlåt, vi hoppar lite. För att hinna med. Man ser ju verkligen hur vi har gjort ett avtryck i utställningen och hur våra åsikter har vävts in för att bygga upp den här utställningen. Det här är Anna som var med, som var en länk mellan fokusgrupper som var yngre och museet och oss. Främst egentligen att vi faktiskt har gjort ett spel och att vi har gjort den så interaktiv är någonting som kommer mycket från oss, för att vi vill göra det intressant att gå hit. Inte bara gå och läsa och kolla, utan faktiskt göra det till en upplevelse. Att vi har iPads, att vi har frågor, att vi har liksom en utmaning i det väldigt mycket. Men sen inte bara det, utan innehållet, personerna vi har valt att plocka fram. Hur vi har tänkt på ungdomar i det när vi har plockat fram det. Det finns liksom, det blir så lätt att historiska personer blir på något sätt reducerade till bokstäver i arkiv eller i böcker. Och sen så ligger de där och dammar och det glöms bort att de faktiskt har varit människor. Att få plocka fram de här personerna och ge dem liv igen. Och inte bara det, utan göra dem relevanta för ungdomar idag har varit jättevärdefullt verkligen. Det finns liksom en person för alla här. Det finns feministiska ikoner, det finns folk som har kämpat mot rasism, det finns folk som har kommit hit från andra länder och liksom kämpat för att göra ett hem här. Det finns folk som har kämpat med funktionsvariationer, både fysiska och psykiska, hbtq-personer. Det finns, jag tror att alla som kommer kunna komma hit kommer kunna se sig själva i en person som finns här. Och jag är så glad att de här människorna i utställningen, det är inte människor som bara levde för jättelänge sedan och inte är relevanta idag, utan det är människor som har kollat över samma sjöar som du har gjort och gått i samma skogar som du har gjort och kollat över samma dalar som du har gjort, känt samma känslor, varit med om samma saker, haft samma drömmar. Och att då få lyfta det här och liksom få de här ungdomarna lära känna de här personerna kommer bli jättevärdefullt. Att det spelar ingen roll om du har bott i Jönköpings län sedan du föddes eller har flyttat hit nyligen, utan att du är en del av det här och det är din historia som du får chans att lära känna nu. Liksom. Ja, det var vad vi hade. Super, men tack så mycket. Det är jättespännande och jättebra. Vi har lite frågor förberedda här. Det dyker förhoppningsvis upp några frågor i chatten här alldeles strax också. Men en fråga som jag har tänkt på är, hur är det för er som ett företag att jobba mot ett museum kontra i andra sammanhang som ni har arbetat? Ja, det är väl lite av en kulturkrock kanske. Men det är också väldigt kul att jobba med någon som verkligen bryr sig om sitt material. Att det blir djupare samarbeten än om man jobbar med något företag som har bråttom till nästa projekt. Så där. Det är, ja, det är ju liksom, tidsramarna är ju väldigt utdragna kan man väl säga, om man jämför med andra branscher kanske. Men är det precis så som vi tror att vi, eller museer, att vi är lite långsamma
Är det liksom, ska vi gå på det spåret igen, eller? Det kanske är sant. En inbyggd försvarsmekanism för de kulturhistoriska värdena. Ja, men precis. Nej, men vi tycker ju också fantastiskt att jobba med de värdena. Det är därför vi gillar att jobba med utställningar och museer, såklart. Verkligen. Och det är ju väldigt spännande att lyckas omtolka dem till upplevelser man kan interagera med på olika sätt. Det är det vi tycker är spännande. En annan fråga. Går det att ta del av spelet som ströbesökare eller är det för grupper och klasser det här spelet? Hur funkar det? Det är helt tillgängligt. Det är olåsta iPad-fack vid entrén liksom, som öppnas på morgonen och stängs på kvällen. Så det är helt öppet. Och det var också en specifik önskan från museet. Men de samlar. Det har byggts en gradäng som klasser och grupper kan samlas på utanför på den här balkongen där man samlar upp iPads. Och den upplevelsen är liksom lite mer regisserad av pedagogerna och jättefin. Och sen så är det verkligen, nu har vi också satt upp, kommunicerat i rummet. Så här, vill du prova den här stationen, gå då till balkongen och hämta en iPad så kan du prova den och så vidare. Så vi liksom lockar in ströbesökarna också som inte får introduktionen. Nu ska vi se om jag kan lyckas få igång en fråga i chatten. Jag kan göra så här att medan Oskar letar fram, för vi har fått lite frågor i chatten, så är en fundering jag fick under er presentation, och det kanske är så att Vera är den som ska svara, men ni hade en station där man kommer till ett val där med vad är viktigt för dig. Och det är ju intressant att få ta del av som museum för sin verksamhet. Vad är det de här besökarna väljer som viktigt? Finns det på något sätt att plocka ut data från det, vilka val som görs? Ja, den datan ligger och vilar på någon server någonstans. Vi har inte fört någon statistik över det, men det finns ett underlag i alla fall. Det blir en typ av publikundersökning nästan utifrån det här valet. Så. Spelare är ju helt anonymiserade såklart, men det blir ändå intressant data. Då ska vi se. Ja, då har vi en fråga från Filip Eriksson som jag tror är chattens mest aktiva deltagare hittills. Du leder. Som, lite samma typ av fråga som innan. Hur har ni balanserat speldesign och det som ni vill berätta med spelet kontra autenticitet? Ja, det är en evig fråga liksom hur mycket man ska tumma på innehållet, men jag tror en av våra ingångsvärden har väl varit att vad är alternativet till den kompromissen vi gör för att nå ut med innehållet. Om alternativet är att ingen någonsin får veta att det här finns, så kan det vara en motiverad kompromiss. Men det är ett ständigt pågående arbete med liksom vad man ska tumma på och så vidare. Men det är också en kontinuerlig dialog med museets experter. Liksom vad som är acceptabelt och förenkla och vad som måste vara liksom korrekt. Här har vi en liten snabb fråga. Används det mycket i spelet? Det tror vi, tyvärr. Vi kanske kan göra ett livstecken i chatten om hon är här. Men, ja. Men det verkar väldigt populärt. Även för ströbesökare. Det är väldigt kul. Schysst. Vi har fler frågor i chatten och vi ska försöka se. Oskar, hittar du alla? Bra. Kan dere fortälla mer om vilka värdier museer kan bringa till spillutvecklare? Jag antar att det är norska. Alltså det är väl utifrån det här att vi pratade om att museer är långsamma, men ni lyfter ju verkligen att det finns ett värde för er att jobba med de kulturhistoriska värdena. Och frågan tror jag kopplar till den, alltså vad är det för värden som vi kan ge till er som spelutvecklare? Alltså det som lockar med den här typen av samarbeten är att kulturarvsinstitutioner har sådana otroliga mängder innehåll som med vårt sätt att se det liksom är slumrande och som vi kan aktivera och väcka till liv och liksom, ta till en publik som inte känner till det. Så det är ju definitivt ett värde att det finns så otroligt mycket innehåll som är spännande.
Ja, och vi är också självklart intresserade av kulturhistoria och historia. Så att, det är jättespännande för oss att utforska material i de här processerna också. Kul, det är samma svar som vi har hört från flera företag som vi har haft med på nätverksträffarna. Att det är just de här värdena som ni ser som väldigt värdefulla. Och det är jättekul att höra, såklart. Men jag tror något mer här ska vi se också. Förlåt, jag vill bara säga att ursprunget till att vi projekten är väl att vi saknar någonting i museernas erbjudande någonstans. Som vi känner att det här vill vi se. Det här vill vi, och då har vi liksom aktivt sökt upp museer. Och det här var ju en öppen upphandling som vi föreslog. Gör ett spel istället. Mm. Och då var det Vera som verkligen ville kämpa för det, kan man säga, internt också. Så det är ju fantastiskt kul. Mm. Ja, och det var i kombination med Igor och Ilka, vad heter det? Ja, som har gjort själva formen för hela rummet såklart. Så det här är liksom en kombinerad upplevelse av utställningsformgivare och spelformgivare i hela rummet. Ja. Vi har en fråga om utlån. Du nämnde ju tidigare att de är helt öppna och står i ett ställ vid entrén till utställningen. Har det haft problem med stölder eller sådär, vet ni? Jag tror ingen har stulits på 5 år. Liksom. Det var en oro från början, men de har ett särskilt case med den här magnetpucken på som aktiverar stationerna. Och jag har inte förstått att det har försvunnit någon enda faktiskt. Nej, jag har inte hört om det. Mm. Jag har en fråga. Vi har några frågor till i chatten, men ni kanske kan svara på dem där i chatten sen också. För jag vet inte om vi hinner, men jag hade en egen fråga. Och det är det att i och med att vi var med som i utställningsverkstaden var vi med och tog fram 2 av de här stationerna. Vi vet ju att sen utställningen invigdes så har det gjort rätt mycket förändringar. Man har utvärderat publikens, hur man har agerat och driftsäkerhet och så vidare. Och det är väl någonting som är bra att ha med sig, tänker jag. Tänk inte att utställningen är klar när ni sjösätter den, utan ni måste vara beredda och ha budget för och tid för att liksom supporta och förändra och utveckla över tiden. Eller vad tycker ni där? Jo, nej, men det här tror jag att det fanns en liksom insikt om att det var ett ganska experimentellt projekt med många rörliga delar, liksom både bokstavligen också. Och att det fanns en, liksom en förberedelse från museets sida att det här vi släpper upp lite testballonger och ser vad som funkar. Och sen är vi beredda att justera dem på vägen. Och det är ju häftigt att man faktiskt har det. Man kan få in ny data från användare hela tiden och se vad man tar den, hur man utnyttjar den helt enkelt. Mm.